Jävlar. Ah! Det där var en giftig blowjobb. Justice. Någon ställe. Och här kommer passagerare. Även tjena, tjena passagerare. Det där låter. Varför är det bussar? Vad är det som händer? Ja, vi har en... En passagerare som står och snippar mig. Vad fan händer? Vad fan händer? Ah! Dum i motorcykel! Jag är jättearg! Vad gör du? Jag lackar... Hon ska välja pilotan. Where are you, my child? Jag? Ja. Jag väntar på det här borta. Vi är ja. Find destination. Jag har sett en flygradarplan. Jag vet vart det är på väg. Oj, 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 oj. Ah, fuck! Det där var en dålig landning. Uh-oh. Oj! Vad fan var du? Är det i? Ja, det är i. Ja, det är i. Perfa. Åh, parkera jag folklyftarna igen. Ifall osterar på övren. Nu ska jag lasta av varor. Åh. Vi är redo för avstigning. Ja, vi är inte redo för avstigning. Godnatt. Vi är as, ah, they back. Jalla, they back. Jalla, vilken move det var. Didn't see that shit coming. Det är inte laid back, av inte stil. Fuck. Du försökte? Fuck. Ner. Nej, jag vet inte meningen. Man från Mr. Elaka polis. Elaka smid. Request an allowance to kill these. Nej, jag dör. Nej. Request a permission to kill suspects. Nej. Mission granted. Nej, jag poppar in den, Stäng. Vänta. Nej. Nej, kör inte! Stå still tills jag sitter, jävla dummer. Jag vill ha dumheter. Hoppa in då, din ragata. Kör inte! Vänta på polis. Nej, jag hade det här skit av sig i huvudet, men jag snippar den. Nej, ja, hejdå. Hejdå. Jag kommer, manigo. Hejdå. Nej, säger han ännu, det är ju förbjudet i denna stat. Olav, jag vet alltså. Jag är bara lite trimmad. Han är trimmad där fram, ta han. Han är trimmad som fan. Du fattat. Va? Trimmad? Det här vet jag, ingen aning. Jag har ingen vänskap om det. Hej polisen, hej, vad händer här? Skjuten, vad händer? Stanna där, stäng av fordonet. Stäng av fordonet. Ja, den är avstängd. Ut. Vänta, jag ska bara pajsa lite. Han sköt igen mig. Japp. Misstänkt nere, han drog fram vapen. Jag drog bara fram snobben. Ja. Den här kartan vet inte vad ordet traction betyder. Nej. Aj!
nej! Vad fan? Det är rörigt under banan. Den här, alltså jag är inne på allihopa, så alltså, är fan bra på godkort. Nej! That's it! Du är för förbannelsen. Tack. Du har förbannelse i dina byxor. Men alltså skitspel! Den här svänger ju inte! Oh, Gabriel, skill issue. Käften med dig, Rem. Nej, jag får fan prata om det. Nej, du får inte det. Du har tappat dina rättigheter, danskjävel. På käften. Ja. Rookie numbers. Oh my baby name! Aj. Hacka! Hacka. Tryck på E, annars kommer du stanna. Varför ligger du där? Aldrig stör. Du fan vad dålig! Jag står ut på tak! Fan vad dålig! Det är fan vad dålig! Det var jävlar vad, jag har inga däck, tror jag. Ja, det är en däck. Har jag fel? DÄCK! Alltså, grown-ups är underskattad. Grown-ups är fan bra. Det är min och farsans film. Vi sitter och kollar på den varje gång den är uppe på TV. Men den är ju gjord för oss gubbar. Oss. Du gubbe! Du har kidnapp på två på pungen! Jag kan skicka bevis mot dig. Nej. Vad ska du göra där? Jag vet inte, men jag bor nära. Gör du det nära? Fan vad onödigt! Fy fan vad onödigt! Fan man! För allvar, Danny. Jävlar vad onödigt det där var. Aj, nej. Okej, det är bra att rämna. Wow. Ojan! Vad tror du? Ops. Vem är det vi väntar på? Nej! Dennis rammade ju arslet av mig. Han tog mig bakifrån. Så alltså Rev är redan död. Ja, guns blazing då. Ja, fan Rev. Nej, spräng inte dem. Snälla. Dennis, spräng inte. Inga explosives. Jaha, vad ska du göra? Jag... Fan, är Archer. Du har fan blivit gammal alltså. Jag är så gammal. Jag tappar minnen också, fan alltså. Grått hår, jag kommer ihåg namnet, men jag vet knappt heller. Green, vad fan hette han? Nej, inte Green. Det är Death of the Archer. Jaha. Jag heter Anton. Dennis, du glömde mig. Ja, jag tyckte jag hoppa in! Ja, du glömde din prostitut. Hej. Nej, men för helvete! Jag dödar de civila här för dig. Aj! Nej! Jag har upp igen. Ja, det var det kul att precis sekunden du kommer ner här. Så. Nej! Jag får till inte sladda om innan du har bitchlappar arslet av dig. Nu åker vi igen. Ja, men vad fan! Okej, okay, upp på tunnelbanan igen. Vi ser en fall. Aj, aj! Ah, oh, shit! Du och jag träffades när vi började gymnasiet. Ja. Oh shit! Jag är Ghost Rider! Vad fan är jag Ghost Rider? Fuck!